Hej allesammans och välkomna till en ny video på långsam svenska. Idag ska vi lära känna Lisette lite bättre. Vem hon är, vad hon gör och hur vi träffades. Så berätta lite om dig själv. Jag heter Lisette, precis som Katrin sa. Jag är 26 år gammal och jag har 2 jobb. Dels arbetar jag som fotograf, då jag fotograferar barn och gravida och mycket bröllop. Jag jobbar också som studie- och yrkesvägledare på en högstadieskola. Och då gör jag helt andra grejer än när jag fotograferar. Då arbetar jag med ungdomar som ska vidare till nästa steg i livet. Bland annat om de ska plugga vidare på gymnasiet eller om de ska ut på praktik i arbetslivet. Ja, och eftersom Lisette är fotograf och jag jobbar med YouTube så delar vi nu på en studio i staden som vi bor i, Motala. Så vi flyttade in här i december och har jobbat här sedan dess. Så hur bor du hemma? Hur ser din familj ut? Jag bor i ett stort hus med min man, Kristoffer, och våra 2 hundar. En större hund som heter Sera och en mindre hund, en valp, som heter Blossa. Vi har ett ganska stort hus och i det huset så har vi 5 rum och kök, 2 badrum, vind och källare. Vi har också 2 bilar och ett garage och en liten trädgård. Odlar ni någonting i er trädgård? Ibland odlar vi, framförallt på sommaren. På vintern går det inte att odla i Sverige. Då är det kallt och snö. Men på sommaren så brukar vi odla potatis, gurka, tomater, rabarber och lite olika bärsorter. Som till exempel hallon och, vad fan heter de då? Vinbär. Ja. Och vi odlar hallon och vinbär i vår trädgård. Jag tror att vi kommer behöva ta en liten tur i er trädgård framåt sommarkanten när det börjar växa saker. Så får ni se hur mycket hon odlar. Hon har försökt att lära mig lite och gett mig några sticklingar. Små blomblad för att jag ska kunna ha lite fina blommor också. Men de flesta dog, vissa lever fortfarande. Jag har elefantöron som inte går att döda. Det är jättebra för mig. Jag har även en video här på kanalen där jag visar vårt lilla land som vi har hemma utanför vår lägenhet. Men det landet är inte så fint längre. Varför är inte landet så fint längre? Jag tog inte så bra hand om landet i somras och nu har alla växter dött förutom smultronplantorna. De lever och mår bra bland allt ogräs. Så vi får se om jag orkar ta tag i det när det blir lite varmare ute, framåt april kanske. Lisette och jag har känt varandra i lite mer än 1 år nu. Och vi träffades via Instagram. Ja, det stämmer. Vi skulle faktiskt kunna göra ett helt avsnitt om hur man träffar vänner i Sverige när man är vuxen. Och kanske inte går i skolan eller har någon fritidsaktivitet där man träffar folk. Ja, för det är inte så lätt att skaffa nya kompisar när man är vuxen. Nej, speciellt när man kanske redan har en partner och man redan känner de flesta som är i ens närhet. Så om ni vill ha en sån video får ni gärna kommentera nere i kommentarsfältet. Vi vill också gärna ta emot förslag på ämnen som ni vill höra mer om. Om ni studerar svenska, vilka ämnen pratar ni om då? Vi kan göra videor
där vi pratar om ämnen som ni studerar för att ni ska lära er bättre. Så det är vår plan för den här kanalen just nu och vi hoppas att ni tycker om de här videorna som vi gör. Så prenumerera gärna om ni vill se fler videor, så ses vi i nästa. Tills dess, ha det så bra! Hej då! Hej då!